För att ditt paket ska komma fram välbehållet och i tid är det några saker du bör tänka på. Vi samlas där alla paket för att få en miljösmart transport. Ditt paket kommer att hanteras via en eller flera terminaler. Mindre paket sorteras maskinellt och läggs sedan i speciella burar tillsammans med andra paket. Större och tyngre paket hanteras som gods och placeras på en lastpall för att kunna hanteras med palllyftare och truck. Ditt gods samlastas med övrigt gods. Under transporten kan godset utsättas för stötar och tryck. Därför är det viktigt att du har emballerat dina varor rätt. Tänk på att originalförpackningar inte är tillräckligt stöttåliga utan behöver emballeras ytterligare. Tack för att du skickar med det vi skänker.